Hej och välkomna tillbaka till Truly Boating. Idag kommer vi köra en lite kortare genomgång av en Sealine F430. Det här är en båt som är till salu hos oss på Truly Boating och det är en helt ny från 2023. Den är utrustad med bland annat hydraulisk höj- och sänkbar badbrygga, tre kabins layout, två badrum, extra förvaring i pentryt istället för vändbar passagerarsoffa. Vi har ett ljust träslag på inredningen och vi har kombinerat det med den fina off-white klädseln. Elverk är ombord och ja, en hel del annat smått och gott. Så häng med på vår lilla tur så får ni se vad ni tycker. Välkomna! Som det här är en Sealine så har de ju anammat det här tänket som på de samtliga modellerna har. Det öppningsbara skottet akterut. Det innebär ju att oavsett om man sitter i soffan här bak, eller står i köket här, eller är i soffan framför, så är man i kontakt med varandra och vad som händer runt omkring på båten. Vilket är ganska trevligt. Bordet som vi har här bakom, snabbt visat. Klappbord om man vill ha extra durkyta och ett rejält handtag att hålla sig i. Fyra mugghållare i mitten, här under duken. Sådär ja, det är faktiskt en fantastisk uppfinning det här med att kunna öppna upp så här mycket. För en solig dag kanske du är inne och lagar mat och du har ändå ett otroligt ventilation och ljusinsläpp och du är verkligen med i vad som händer oavsett om det är folk som badar eller sitter och har det trevligt i soffan. Jätteschysst. Är det lite sämre väder, lite kallare som idag, så stänger vi till ganska snabbt. Och då får vi en helt ombonad kupé med såklart plissegardiner som insynsskydd eller solskydd. Köket här är rymligt. Det är gott om förvaring. Vi har två stora lådor här i golvet. Vi har tre lådor, vanliga draglådor, sopskåp, förvaringsskåp, skåp med tre hyllor, låda under ugnen. Det är dubbla diskhoar, det är spis med två lågor, det är kombinationsugn. På andra sidan så har vi kylskåp här och kylskåp här. Det här är ju ganska rejäla kylskåp, så det finns gott om plats att förvara maten och det är ett frysfack i varje kyl. Framför kylskåpen så är den här båten utrustad med extra förvaring som vi ser här istället för den vridbara förarsoffan. Men det blir ju verkligen mycket plats att förvara, inte bara mat utan även ja, alla andra attiraljer man behöver ha med sig ombord. Så här ljus och fin är salongen med den här inredningen. Framför köket så hittar vi en rymlig U-soffa med plats för ett gäng sittande såklart. Och här har vi också ett öppningsbart fönster här. För att få extra ventilation eller kunna kommunicera med folk som är på andra sidan båten. Förarplatsen. Det är autopilot, det är AIS, det är bopropeller, det är automatiska trimplan, det är en 12-tums plotter. Det är också öppningsbar dörr till skarndäck. Eftersom båten har IPS 600 motorer så är den också utrustad med joystickstyrning och det är tre stationer. Så utöver den som är här har vi en på flybridge och en på skarndäck. Soffan är skjutbar i framåt och bakåt. Det är en soffa för två fullvuxna personer. Ratten är ju ställbar. Du har joysticken här borta och plotten på bra avstånd.
Eftersom det är en ganska stor båt så blir det också dörren i vettig size. Det här är en fantastisk funktion som om man väl har haft det på en båt så kommer man ha svårt att klara sig utan det. Det är verkligen jättesmidigt att kunna springa in och ut, ta fendrartampar, köra båten på skarndäck, styra med vänsterhanden när man lägger till. Ja, det är helt otroligt verkligen. Lätt att kommunicera med folk framför och bakom på båten också. Det är verkligen en otrolig rymd och fantastiskt ljusinsläpp här. Det är såklart jätteskönt att kunna dra ner alla plissé-gardiner. Om det är så att man ligger i gästhamnen och har tänt här inne och folk ser in. Eller om man vill skydda inredningen från solljuset. All belysning ombord är dimbar. Det sitter ljuspaneler i taket. Det sitter ljus här bakom. Det är belysning runt skåpen. Allting går att dimma, allting går att sätta in på snabbval så att du kan ha dina favoritinställningar. Få snabbval per panel för kanske om man vill ha missbelysning på kvällen eller ett starkare arbetsljus om man ska stå i köket eller sitta och läsa. Lampor, läslampor, har nattbelysning och USB-portar om man behöver ladda sin telefon. Vi hoppar ner i en ruff så får vi se där. Det här är den minsta hytten ombord och det är verkligen ingen hytt som skäms för sig. Det är ett väl tilltaget skrovfönster. Du har en bra storlek på ventilen du kan öppna för ventilation. Spegeln mittemot, lite tonad, ger en känsla av mer rymd. Jag har ju utsikten här, lika väl som jag har den där. Bra storlek på dubbelsängen. Det är yta för att klä om på och det är en garderob med hängstång och en bredvid med hyllor i så man kan ha sin packning. Ovanpå garderoben finns det också lite hyllor. Det är plissé-gardiner även här för att skydda mot insyn. Men den har också rullgardin för mörkläggning. Så du kan stänga ute ljuset ganska bra om det är så att du har svårt att sova när det i ljust ute. Det är väldigt praktiskt och kul. Så, då har vi förflyttat oss till gästhytt nummer 2. Även detta är ju en hytt med bra storlek. Det är ytterligare lite mer svängrum. Det är nästan slöseri att kalla det här för gästhytt. För det är en väldigt ljus och rymlig ruff. Garderob med både hängdel och hyllor och belysning i. De här tre överfacken finns ju för extra förvaring. Vi har mörkläggningsgardin och vi har plissé-gardinen för att minska insynen. Stor porthole för ventilation. Och en liten byrålåda i sängbordet också. Såklart läslampor, mysbelysningen och ganska bra vanliga spotlights. Sängarna är i full bredd och full längd, minst sagt. Jag tar och provligger. Ligger man här så är det rejält avstånd upp till taket och här är ju hur mycket plats som helst. Ni ska inte bli lurade av kuddens bredd här, för det är en sån här hotellkudde som är mycket bredare än en vanlig kudde. Därför ser nog sängen smalare ut än vad den är. Men här ligger man bra och faktiskt fin utsikt genom fönstret. Väldigt ljust, härligt, kul att se himlen. Mot toaletten, akterut alltså. Garderoben har vi till vänster i bild. Här på högersidan har vi extra förvaringsutrymme för att lägga sin väska eller liknande. Man kan också stoppa de två stora skivorna med dynor som hör till solsängen på Flybridge där.
Dörren till höger går ut i korridoren. Dörren rakt fram går in i badrummet. I gästhytten. Vi har gått in i badrummet och här har vi som ser en separat dusch med duschvägg på. Vi har en liten bänkyta att sitta på när vi duschar. Det är skåp för förvaring här under. Lite hyllor. Vi har en förvaringslåda här. Det är också förvaring i överskåpet. Det här är ganska djupt faktiskt, så det ska nog räcka till. Lite fästbelysning, ventilation, även här med öppningsbar ventil. Och ja, toaletten. Ett schysst badrum för de 43-fotare. Också naturligt ljusinsläpp här med frostat glas. Så, takhöjden i det här badrummet är ju absolut tillräcklig, så du kan ju gott och väl duscha i duschkabinen utan att det ska vara trångt på något sätt. Vi ska se om vi får med mig där inne också. Rejält med plats även här och bra höjd för duschen då. Vi har ju gått igenom hytterna. Till höger hade vi en dubbelkoj, till vänster hade vi två enkelkojer. Sen har vi toalett, dörr. Och här fram har vi ägarhytten. Med en stor förvaringslåda under sängen. Och mycket ljusinsläpp och förvaring. Nu har inte riktigt vädret tillåtit att lägga på sollinjerna på plats där uppe. Så vi har väldigt mycket ljus som kommer in från taket också. På vänster och höger sida finns det garderober med skåp ovan. Yes, nu är vi inne i mastercabin i fören. Även här högt i tak, bra svängrum. Det finns på båda sidorna garderob med både hyllor och hängdel och förvaringsskåp ovanför och förvaringsskåp även under. Jo, så finns det på båda sidor av sängen en förvaringslåda, ett litet handskfack för telefonen och nycklar och så vidare. Och två hyllor med förvaring här. Utöver detta så finns det i framkant en liten hylla på respektive sida. Plus att man har ju den här ytan att lägga saker ifrån sig. Även här ovanför är det förvaring hela vägen fram. Så man kan stuva undan grejer hur som helst. Mörkläggning. Det ser jag dig. Det ser nästan ut som en katalogbild. Det är så otroligt ljust och fint här inne. Det ser ju, ja, man skulle kunna tro att det här är artificiell belysning eller någonting. Men det enda som är ljusinsläppet här, de stora skåpfönsterna och den här mysbelysningen. Supertrevligt, jättefint. Och här uppe finns det ju en gardin för att mörklägga. Men framförallt blir det mycket mörkare när man har lagt dynorna ovanpå. Det är ju fantastiska soldynor med uppfällbara ryggstöd som ska ligga där. Ja, här har vi dusch nummer 2 ombord. Även denna med generös takhöjd. I det här badrummet också ett naturligt ljusinsläpp från taket.
Yes, vi har liknande förvaring här som i det andra. Det är överskåp med hyllor. Två. Det är skåp under handfatet med ett gäng hyllor. En låda. Och ytterligare ett skåp med hyllor. Här. Kontrollpanel nummer två. Här kan man styra bokpropeller och hela båten med sin joystick. Kikdäck ombord. Och i normala fall så ligger det ju då en soffa här i framkant. Och soldyner här som går att fälla upp ryggstöden på individuellt, tre stycken. Här är mugghållare och här är också sån här pop-up-belysning. Peka fram och ankarspel såklart, stora ankarlådor. Även om skarndäcket är bredare på styrbordssidan så är det fortfarande av en bra storlek på barbordssidan. En av de bästa sakerna med de här båtarna är ju att man faktiskt inte går ner i sittbrunnen utan man går in i sittbrunnen. Det är högt i tak även här och trots att kapellet hänger här som en liten korv så är den inte i vägen. Nivåskillnaden är väl kanske en decimeter och fortsätter man bakåt här så kommer vi ut på badbryggan. Den här grinden går ju såklart att stänga och vi tar och hoppar ut när vi ändå är här. Här har vi ett litet trappsteg och en enorm badbrygga. Under luckan här ligger badstegen som monteras i de här två hålen och blir en poolstege-variant. Det finns en nödstege också under badbryggan om det skulle vara så att man trillar ner när den inte är nedsänkt. Kapell på klaffbordet, i och med att det är klaffar som är delat här ungefär, nu fäller ut, så blir det ungefär dubbelt stort. Du kommer alltså gå från soffsida till soffsida. Det här är en stor U-soffa som i framkant har egentligen då ett ryggstöd som är fällbart så eller så, beroende på om du ska sitta i U-soffan eller sitta framåtvänd. I soffa får två personer plats i färdriktningen. Framför här ligger det en soldyna och i kombination med att du fäller bak det ryggstödet så har du också två dynor att lägga i här. Så kommer det bli en solyta här fram. Alternativt en jättestor U-soffa här bak då. Förarplatsen är också för två personer. Kyllåda har vi här uppe med kompressorkyl. Och under kapellet såklart alla kontroller för bokpropeller, joystick, trimplan, motordata och en 16-tums plotter. Ja, det där avslutar min visning av Sea Line F430. Vill ni ha mer information om båten som är till salu eller om modellen som sådan, tveka inte att mejla eller slå en signal. Ni hittar alla kontaktuppgifter på trulyboating.se. Och om ni tycker om filmen, lämna gärna en tumme upp. En positiv kommentar och glöm inte att prenumerera på Trulyboating-kanalen på YouTube. Tack så mycket!